11. Längden y centimeter av ett brinnande ljus minskar med tiden x timmar enligt formen y är lika med 25 minus 4,5 x. Vad betyder 25 i formen? Eh, det betyder 25 i formen är det längden av ljuset då. Från början, när den inte börjat brinna. Och i B, ange att tolka funktionens k-värde som ni ser här, k negativ är 4,5 centimeter per timme betyder det. Det betyder att när man brinner ett ljus så minskar 4,5 cm per timme enligt den här formen. Så se hur lång tid tar det för ljuset att brinna upp. Det betyder att längden blir noll. Så, så sätter vi en noll den där, lika med 25 Minus 4,5x. Och då löser vi x då? Det här är en ekohundslösning. Jag vill inte ha 4,5 där. Så Plus 4,5x. jag Plus kanske där. Så 4,5x Eller 25. Jag skriver på det här sättet därför att några elever Hänger inte med om jag bara flyttar direkt där. Men jag skriver på det här sättet därför att det den som jag glömmer mina elever. Och sen delar jag med 4,5 därför att jag vill inte ha 4,5 där. Så 4,5. Jag vill ha bara x, det är den som jag vill. Hur många timmar är det? Så dividerar jag den. 25. Dividerar med 4,5. 4,5. Och min miniräknare säger 5,55. 5,56 timmar egentligen. Timmar. Eh, boken har jag skrivit x eller 5,6 timmar. Jag var inte så noga att eh, enligt matematikens grundregler är att om man har en decimal där och Svaret måste vara att ha en decimal där också. Det var den regel som boken följer. Och det är jag som har glömt det naturligtvis, den här tillfället. Men för att ni förstår varför det blev 1,6 därför att ni har en decimal där, ni måste ha en decimal i svaret också.